Okej, nu är vi på väg till, till bussen på Hinnebäcksgatan. Ska vi åka vidare till Tuvetorg. Hoppa av där. Hej hej på er och välkomna till detta programmet. Vi ska titta på lite allt möjligt i detta programmet nu. Först ska vi stifta bekantskap med en nörd som vi har träffat förut. Så jag släpper fram honom nu. Hej på er! Det är alltså jag igen och jag är ganska pantad här uppe i skallen. Jag har inte mycket, men jag är ganska smart. Jag har lärt mig spela gitarr, jag kan det ganska bra. Sen kan jag även mycket andra saker som att gå och handla själv. Och jag tycker jag klarar det ganska bra. Jag klarar de mesta grejer, jag behöver inte mycket hjälp. Jag bor själv. Och jag har även lärt mig att filma. Jag filmar inte så bra, men jag håller på att träna. Det tar tid. Ja, vi får höra det. Ni får höra det så bra. Get down.